Hej och välkommen tillbaks till Andreas kök! Idag då ska vi göra lakritskola nu inför julen. Ja, inför jul. Du kanske ser det här när det är sommar också. Man kan ju äta lakritskola när som helst, men det är snart jul här i alla fall. Så att vi ska köra. Det är väldigt enkelt att göra julkola. Det är som att göra knäck. Tar lika delar grädde, socker och ljus sirap till det här. Och lakritsen, ja, jag tänker göra en liten typ av saltlakrits. Så jag fuskar lite. Jag kommer ta det här godiset. Turkisk peppar. Så tar man och mortlar ner det här. Men vill man ha lite sötare lakrits så finns det sånt där lakritspulver att köpa. Så att, ja, där är 100% lakritsextrakt som man kan använda. Då blir det ju en söt lakrits istället. Och sen så, ja, eftersom att vi ska göra en saltlakrits så ser det ju trevligare ut om den blir svart. Så att jag har lite så här, du vet, hushållsfärg, karamellfärg. Påverkar inte smak, men vi kommer att få den lite mörkare. Så att man tar bara de här ingredienserna ändå och blandar ner det och så låter vi allting få koka upp. När man ska göra en kola, ja, det blir en mjuk eller seg knäck. Ungefär 127 grader brukar vara ganska bra att hamna på. Men det här är lite svårt beroende på vad du har för termometer. Alla termometrar fungerar lite olika, de är olika kalibrerade. Så jag brukar faktiskt ha 2 stycken termometrar. Ja, 2 termometrar har jag då. En så här standard analog med lite siffror. Och det som är bra med den här är att den har ett litet metallspänne. Så jag kan sätta fast den på kastrullen. Så behöver jag inte hålla i den hela tiden. Sen har jag en sån här professionell termometer. Den här brukar jag mest använda när jag steker kött och så vidare. Men den är väldigt exakt tycker jag. Men alla termometrar är ju lite olika kalibrerade ändå. Som jag säger 127 grader och du provar att göra det så kanske du kan behöva gå upp till 130 grader eller ner 125 grader. Får du lite för hård kola, då hade du för hög temperatur. Får du för mjuk kola, då hade du för låg temperatur. Så att du använder det här ungefär som en felsökning. Men vi ska ju koka upp kolan så alla ingredienser blandar du direkt ner i kastrullen och vispar ihop det där lite och sen ska du bara låta det koka upp. Grädde innehåller vatten och kokpunkten för vatten är 100 grader Celsius. Så att när vattnet sen är bortkokat då kommer temperaturen kunna gå upp. Upp till 115 grader brukar ta lite tid men sen därefter då går det faktiskt ganska fort. Så att ha inte för hög värme utan låt det här få koka bara. Och lite omrörning då och då. Man behöver inte vispa hela tiden för det är massa socker i det här. Så det kommer faktiskt inte brännas. Men vi kan börja med att sätta igång och göra den här kolan. En kastrull här med en keramisk yta, non-stick. Det är jättebra när man gör kola. Tar vi vanligt strösocker. 2 deciliter. Tar vi ljus sirap. 2 deciliter. 2 deciliter vispgrädde. Det räcker. Sätter vi igång temperaturen. Jag börjar på 5:an av en 9-gradig skala. Så. Turkisk peppar. Ungefär 1 deciliter. Men vi börjar med lite mindre för nu ska vi mortla det här. Och har vi för mycket här i då är det bara jobbigt. Får man prova att slå sönder det först lite. Så, behöver inte göra mer för det här kommer smälta. Ner med detta i kastrullen. Vispa runt det. Låter vi bara det här få koka upp. Jag passar på att höja upp värmen till 7:an. Så att det får komma upp snabbare i temperatur.
Det är ju väldigt frestande att vilja gå ner med vispen i kastrullen och vispa det här. Men ha lite is i magen, för att vispar man för mycket då riskerar man faktiskt att få kristaller, eller sockerkristaller. För att sockret smälter inte och så blir det nästan som i mjöl att skapa glutentrådar, men det blir nästan sockertrådar. Så att vill du få en fin och slät kola så vispa bara någon gång ibland. Eftersom att vi ändå tillfört socker i grädden så kommer den faktiskt inte brännas. Det är som ungefär när jag gör en crème brûlée. Då tar jag grädde och hälften av sockret och så kokar jag upp det väldigt våldsamt. Och det händer ingenting tack vare att sockret, den gör en kemisk process med grädden eller mjölk. Jag tänker faktiskt redan nu smaka av lite grann. Det är väldigt sött. Men det blir annorlunda sen. Men jag känner faktiskt att jag vill ha lite mer lakrits. Så jag tar faktiskt lite mer turkisk peppar och mortlar det. Då tar vi ner det. Så där kommer det smälta snart. Tänker jag ta den här termometern också och fästa den där redan nu. Kan jag hålla koll på vad vi får för temperaturer. Nu bubblar det på här. Det ökar upp i volym. Den här kastrullen ligger på 1,5 liter. Så att vi kan inte ta mer ingredienser för då hade det svämmat över. Termometern, den visar väl ungefär kanske, ja, svårt att se kanske. Men den visar ju mer än 100. 100 ligger ju, vi ser hur vi gör med ljuset då. Så. Här ser vi lite bättre. 110 kanske. Vi har 100 grader där, ett streck där och 120 där, så 110. Kan vi ta den här termometern så kanske vi hamnar på runt 110 då. Nu ser vi upp och ner. 109. Så att ja, den här verkar stämma ganska bra. Med 109 grader ungefär. Så jag har tagit en liten form här och förberett den med lite så här smörpapper, bakplåtspapper. Så häller vi den färdiga kolan här i så fastnar det inte. Vad kan den här formen vara? Ja, 20 gånger 15 cm kanske. Utmaningen när man gör kola och knäck och liknande, det gäller att man har tålamod. Det här tar tid. Det här är ingen 5 minuters quick fix, utan det tar säkert 20 minuter att få det här att koka upp sig. Så att det är bara att stå här lugnt och vänta. Ha is i magen och inte röra för mycket heller. Det här kommer sköta sig själv. Och som vi ser här nu också. Det har ju stigit en del. Och det här kommer sjunka mer och mer ju mer vätska som försvinner. Och det är då temperaturen sen kommer från 115 grader och kommer upp till 127 grader ganska snabbt. Men man behöver inte ha för bråttom här heller när vi har kommit upp 127 grader, utan då vispar man i den här smeten och så kan man ta av den från värmen, från plattan och vispa, och så kan man värma upp igen till 127 grader. Så att man verkligen kommer upp i de här 127 graderna så att man säkerställer temperaturen. För det är inget fel att låta det gå ner lite temperatur och sen höja upp temperaturen igen. Det är liksom den högsta temperaturen man har uppnått. Det är den som egentligen kommer ge slutresultatet. Nu har det ju börjat sjunka ner. Blivit lite mer kompakt. Temperaturen ligger på ungefär 120 grader. Så nu kan vi börja vispa. Och den här temperaturen från 115 till 120, det skedde bara på ungefär 1-2 minuter. Se. Sänka temperaturen lite så att vi får ett jämnare resultat. Har vi rätt temperatur tar vi i lite svart karamellfärg.
lite till. Häller vi ner kolan här. Sådär, men kolan den är ju klar, den ska ju bara svalna och den låter man ju då få svalna i rumstemperatur. Det är väldigt viktigt. Ställ inte in den i kylen, då kommer kolan börja kristallisera sig och så får den liksom en mjuk sockerig hinna. Så knäck kola ska aldrig förvaras i en kyl, då blir de kladdiga. Så alltid i rumstemperatur. Innan det har blivit kanske allt för stelt så kan man ju passa på att skära upp den i små fina små kuber också. Så kan man ju wrappa runt dem med lite smörpapper eller liknande så blir de ju trevliga och lättare att hantera senare. Jag kommer upp lite för mycket i temperaturen, kanske 129, så det kan hända att den inte blir lika seg utan lite hårdare. Det får vi se. Men när du gör den här typen av kola, knäck, liknande, så får du för hårt resultat, gör om allting till nästa gång och så går du bara ner i lite temperatur. Och får en för mjuk kola, ja, då går du bara uppåt i temperaturen istället. Det finns inga andra saker. Alla termometrar är helt olika, men man ska försöka komma mellan 125 till 127 grader. Det är där den här kolan börjar komma. Så att snart ska vi bara skära upp det här och så ska vi provsmaka. Nu är det dags att skära upp den här kolan och det kan vara faktiskt riktigt besvärligt för att den är faktiskt väldigt seg. Jag kommer visa upp här med 3 olika knivar lite snabbt bara och sen med en sax. Saxen, det är mycket lättare, men det gäller ju att du har en ren sax, kanske inte någon som du kanske har klippt naglarna eller någonting med. Men ja, det här kan funka, men det är besvärligt och det här kommer skapa frustration. Och det finns inget lätt sätt. Du kan ha blöta knivar, varma knivar och hur vassa som helst. Ni som har sett mina slipfilmer när jag slipar knivar, ni vet att de här är vassa. Men ja, nu visar jag. Här har vi lakritskolan, färdig. Den är seg och mjuk. Här har salmiak-lakritsen. Passar lite i tänderna. Den är ju väldigt söt. Det är ju väldigt mycket socker. Och sen tillkommer ju lite socker från den här turkiska pepparn också. Men en fin lakritssmak om man gillar saltlakrits. Den har varit bra. Den har varit riktigt god. Nu är det bara lägg in det här med lite smörpapper emellan eller något liknande. Lägg dem inte på varandra för de kommer klibba. Det här klibbar mot allt. Eftersom att den är så pass färsk. Som är väldigt god. Jag tycker att det är värt att göra det här. Det tar ju ett tag. Speciellt när den ska kylas ner också. Då ska den göras i rumstemperatur. Så det kanske tar en timme. Så att 1,5-2 timmar för att göra den här kolan. Men jättegott tycker jag. Hoppas att du provar det här receptet. Och följ mig på Instagram. Andreas_kok. Där det kommer upp lite saker som händer i livet. Ja, jag hoppas du gillade det här. Så hoppas att vi syns snart igen. Tack. Hej då.